Jag är materialplanerare. Jag ser över våra 8000 saldoförda artiklar som vi har på lagret. Servar verksamheten med de artiklar som vi har här. Mina arbetsuppgifter här på Umeå Energi är väldigt givande. Jag får utvecklas som människa. Jag får väldigt många intryck från väldigt olika affärsområden. Det bästa med att jobba på Umeå Energi, det är närheten till kollegorna. Och då är det närheten till alla kollegor på Umeå Energi. Gränsöverskridande på alla affärsområden. Vi som sitter här på inköp och logistik, vi sitter lite grann i navet och har kontakt med väldigt många olika personer på Umeå Energi. Stämningen här på våran avdelning är otroligt god. Vi är ett glatt och jättestarkt gäng.